Ditt bidrag till den här boken heter Det kunde ha blivit trombon. Kan du berätta lite om hur det gick till? Jag kommer inte ihåg hur mycket jag skrev, men jag var med en sån här blåsorkester när jag var ung, yngre, alltså när jag var 14 års åldern. Och jag spelade ventilbasun och jag alltid tyckte om det där ljudet från tromboner och den klangen. Jag tyckte om J.J. Johnson, kommer jag ihåg, trombonist, och alla band de hade så här, även Dixieland-band. Så jag skulle åka köpa en trombon. Och jag hade jobbat en månad, en sommar, tjänat ihop 500 spänn. Åkte till Steiners musik på Linnégatan. Och där när vi kom dit så hade de också en elgitarr. Ja, då köpte jag den istället. Kan jag berätta? För att mitt första instrument som jag köpte, nej andra, men ett av de första då, det var en trombon. För att vi skulle bilda Dixieorkester hade vi kommit på. Vi hade skiffelband när jag gick i, ja, jag gick väl i sexan och brorsan gick i fyran. Men då skulle vi bilda Dixieband. Och Bromma var ju Dixie-kvarter kan man säga. Så att hade Kenny vuxit upp i Bromma då, och fått, då hade han blivit trombonist och varit värst trombonist. Jag hade gitarr hemma också. Som brorsan egentligen hade fått utav mormor. Så kallad halleluja-knäppare. Det var ju akustisk gitarr. Men med stålsträngar så det var lite mer klang i dem. Mm. Men tack vare stålsträngarna vet jag inte. Men den hade gått av upp i där halsen sitter fast i kroppen. Där var den en spricka. Så den var ganska ordentlig böj på halsen. Mm. Så det gick att trycka här, men här gick det inte att trycka. Och enveten som jag var då ville lära mig, så blev ju fingrarna också ganska trasiga. Men det gick över. Så att nu kan jag spela på alla gitarrer. Därför så var det så att vi var fem grabbar som kom överens. Nu ska vi bilda Dixieorkester, hur ska vi göra? Jo. Samlar allas veckopeng varje vecka och lägger in pott. Och sen så tittar vi tidningen på begagnade instrument. Och det första som vi ser då, som vi kan ha råd med till mig, är, köper vi. Oavsett vilket det är, så får någon börja spela på det. Göte hade en låneklarinett. Eller han hade en klarinett, så att han skulle bli klarinettist. Och min brorsa hade, han fick låna skolans ståbas. Alltså han gick i fjärde klass då och fick låna hem ståbasen. Så det var ju väldigt, väldigt speciellt. Men sen var det då trumpet. Och hade vi tänkt att vi skulle ha trumpet, trummor och trombon. Det var en klassisk Dixie-sättning. Så här, hot five. Ungefär. Och då var det 89 kronor eller något sånt där stod det i tidningen. Annons i Enskede. Jag hade aldrig varit söder om Slussen. Så då var det ett stort äventyr att ta tunnelbanan och sen åka med den här 100 kronorna till Enskede, till Stureby till och med. Med var det nu var 12 eller vilket? Nej, det var inte det, var där ute. Det var spårvagn från Slussen alltså. Och så kom det var en varm junidag och jag fick sitta ute i hans trädgård och han visade på trombonen. Och så fick jag sån här trombotin som man så smörjade dragen på köpet och kom hem. Jag var äldst i det här gänget alltså. Kom hem stolt med den här trombonen. Och sen fick alla av de här fem då sitta varsina 10 minuter och testa trombonen på gräsmattan utanför hyreshuset. Och så. Och sen blev det då den som var minst begåvad egentligen som blev trombonist. För att en av första låtarna vi repade in då, det var ju Tiger Rag. Och då, han var ju så därför men det var kul att få höra, för att bli påminn om det här med trombonerna. Ja, och sen nästa instrument var ju då en virveltrumma och en hi-hat som gick också för en hundring ungefär, så att, och den fick jag ta hand om. Så du var med Agents då? Då hette mitt första band Agents. Och det var en slags Shadows gäng nu. Ja. Så att det var Henry Marvin då som var förebilden när du började spela. Ja, jag hade en hel del förebilder. Jag var inte bara
Shadows, det var även Spotniks. Ja. Och till och med Sven-Ingers. Ja. Och den här till dansen med Kvastatösarna. Som var rätt svårt att säga. Så gick det. Och vem spelade? Gitarristen då i bandet. Ja, de hade faktiskt en bra gitarrist. Det kom inte ihåg Men du gillar ju reverb från början. Ja, ja, men jag tror inte att han hade något särskilt bra. Men Eko var i och för sig först och främst som jag tyckte om. Och det var ju Hank B. Marvin och Shadows. De hade ju ett speciellt Eko. Men sen när du började spela med rockmusik, då tycker jag du hade kvar lite av det här klangfulla från Shadows i alla fall. Det är det som är typiskt för dig, tycker jag, att du kan kombinera det där. Ja, det är väl så. Peter Green är annars en bluesgitarrist som har lite av det där lyriska i sin gitarrton, tycker jag. Ja, kanske någon mix mellan Hank B. Marvin. Ja, lite som du på något vis. Åt det hållet. Vi tyckte inte alls om Elvis i mina kvarter. Alltså, vi tyckte inte om någonting egentligen av... Snobbkvarter. Ja, det var snobbiga kvarter. Nej, men det var nog bara att jazzen var tillgänglig så tidigt. Men jag tänker att jag stannade till utanför Ola Brunkers fönster varje dag efter skolan. Och stod där åtminstone 45 minuter när han satt och spelade till Miles-platte. Då var han 11 och jag var 13. Förstår jag? Men då behöver man inte lyssna på Sven Ingvars. Jag visste inte vad Rolling Stones var när jag blev Sveriges Rolling Stones. Jag hade bara hört, man måste ha en Rolling Stones-låt på listan, eller på sin spellista då. Man ska ha en Rolling Stones och en egen och en frivillig. Vi måste ha en egen låt, annars får vi vara med på den här tävlingen. Och så gjorde han några ackord och så gjorde han text. Och sen så sa jag till bandet, ja, varsågoda. Och så sa han, ja men det är ingen av oss som kan sjunga på engelska heller. De kunde bara sjunga så här, hippie hippie shake liksom heter... Så som man heter han, Hurricanes, engelska. Ja, Hurricanes. Så att, då sa han, kan inte du sjunga den här låten också så sjunger vi de andra låtarna. Jo, det kan jag väl göra, så det kan vara kul att vara med. Så jag fick hänga med på Sunside då, som det heter, och sjunga. Och sen så tyckte de ju sjunga en Rolling Stones-låt också då. Och då spelar de upp några... Och det visade sig att de var inte så... Jag var ju bättre på det också. Det var ju lätt för mig att sjunga sådär... Everybody needs somebody to love eller någonting som... egentligen inte alls en Stones. Nej, just det. Men som jag förmodligen har hört på radion. Ja. Alltså i original då när jag satt i... När jag gjorde läxorna i Philadelphia. Då hade jag ju hört allt det där på radion. Jag hade ju hört alla Coasters, alla de där Drifters, alla de där. Inte för att jag var ens... Och Little Richard har man ju hört sett på American Bandstand. Så det var ju inget problem för mig att säga, det är klart jag kan sjunga det där liksom. Men egentligen hade jag aldrig hört, aldrig satt på en Rolling Stones skiva. Jag tyckte det var så kul ut och att det skulle säkert vara roligt att vara en sån där. Och sen passar det att vara en sån här? Ja, visst. Tonårs. Ja, jag tänkte bara, ja, visst. De var ju galna i mitt utseende, de här alla tidningar och sånt där. Jag tänkte på det, jag hörde någonting med... The Monkees då, för då tänkte jag, när jag läste Billboard att de skulle sätta ihop det där bandet. Och då tänkte jag inte så här, oj, där kanske jag skulle kunna få vara med. Utan jag tänkte så här, det kanske skulle vara en kul grej att vara med på. Ungefär som att det skulle inte vara något tvivel om att jag skulle få den här. Men du höll ju på att bli sångare i The Who. Ja, det var samma sak där. Det var där deras manager då, Kit Lambert, som såg den här plastskivan i bildjournalen, som var första plastskivan. Och så såg han förmodligen mera bilderna än hörde skivan, men det vet inte jag. Men han tyckte att det här är den sångaren som skulle kunna ta det här bandet vidare. Och så fick jag åka till England och träffa dem. Och det var ju väldigt kul, för jag fick ju vara med precis när han gjorde de här låtarna som sen blev legendariska. Så förmodligen har jag hört My Generation innan både Daltrey och Keith Moon och basisterna har hört dem, alltså. Och även några andra låtar. Det kan ju nära vara att du blev världsberömd i Amerika då. Men turnera ju där i alla fall. Ja, det var väldigt långt ifrån. Ja, men när man kommer ut i den stora världen, då är det inte så mycket att komma med. För att det är en helt annan attityd och allt. Ja, men det är så är det även idag. Spelskicklighet var ju där då. Inte direkt. Inte man jämför med dem. Nej, absolut inte. Och det är likadant idag med. Skillnaden mellan
svensk poprock och amerikansk. Men just att de var så, alla är så skickliga på sina instrument. Jag ska inte säga att de är välutbildade, men de är skickliga. De kanske lär sig själva det. Rolling Stones exempelvis, Charlie Watts. Vilken trummor skulle kunna ersätta honom? Ja. Och då skulle det inte Rolling Stones ha varit om det. Eller även Beatles. Ja. Nu ersatte de med mycket Ringo och ersatte en som förmodligen var bättre trummor. Ja. Så funkar ju inte jazzvärlden. Nej, så är det ju. Det är precis tvärtom. Det är super. Där vet ju alla vad som är bra och dåligt. Så att säga. Men i rockvärlden då vet du inte. Nej, just det. Det är så jävla speciellt. Ja. Var det rockar var den tidens, ja. Och det är för att rockmusiken är till för både musikintresserade och icke-musikintresserade. Medan jazzmusiken är bara för musikintresserade, ja. Så att, i mina bittra stunder säger jag musik för omusikaliska istället för musik för musikaliska. Och när jag såg tv, jazzband, ja. Eller jazzmusiker. Håller på med sina saxofoner. Så tycker jag, alltså, man kan inte spela melodin en gång. Så man kan ha med och tycka om. De hade passerat det för länge sedan. Ja, jag vet. Och vi som brukar ju landa i det på slutet. Och vi som var jazzintresserade då tyckte, ska jag spela? Jag tyckte det var vidrigt fult. Alltså. Ja, men nu tycker jag om det här. Ja. Mer extrema kan man säga. För det har passerat en massa olika skikt. Så nu är det ju knöligare, jag ska inte säga knöligare och svårare desto bättre, men nu är det skönt att höra sånt som man inte har hört tidigare. Och det får gärna vara stökigt och bökigt. Hur mycket sånt fick vi inte höra på 70-talet? Som vi hörde på Moderna Museet. Ja, hela tiden. Det är jättemycket olika musik som egentligen idag bara kallas för bröd. Och det är jävligt mycket sånt faktiskt. En av dina stora grejer. Vilket? En av dina, Kenneths stora grejer i karriären har ju varit det här att du var den som importerade svensk folkmusik in i rock, som jag ser. Ja, kanske. Ja. Det är också bara en händelse i så fall. Och det är fanns ju ganska naturligt om man tänker bakåt att du med det så att du tänker på musik och den sorts musik du kommer från, så är det folkmusiken än så långt därifrån. Nej, det är en sån som för mig var ju folkmusik så skit av. Det var gammeldans tyckte man. Knätofs och gammeldans. Jag förstod inte det där heller förrän jag hörde Kebnekaise och Kontakt, tror jag. De hade det inslaget också, men de felade ju mer. De gjorde inte rockmusik på samma sätt. Det är ofta känslan kommer från lite folkmusik som du inkorporerade i dig själv. Så. Ja, alltså jag blev ju frälst av Per Hans Olsson och Björn Ståby när jag var med Cornelis Tillén. Men du kände inte då att du skulle byta instrument i fiol, utan du tog det till elgitarr? Ja, jag fick låna en fiol av Björn Ståby till och med. Ja, du spelade rätt mycket fiol då. Ja, ett tag gjorde jag det, fast sen så tyckte jag, fan, då vet att men jag tar bort fiol så lägger jag den tiden på gitarr istället. Ja, så skulle vi spela Manic Depression som är ju en trefjärdedelsvals för typ. Och så spelade Anders Åberg med att spela Slide, lät som Hendrix nästa, Öster som fan med att spela. Och sen så plötsligt så stannar han och sa, nej men det här är inte rätt, det ska vara fem takter till på solot. Ja men så är det inte på platta, nej men så var det när jag spelade med Hendrix. Ja. Liksom då blir man lite imponerad. Ja. I våran lätt. Det har väl du också gjort, Kelly? Nej. Men jag har gjort det. Du har gjort det, just det. Du som har gjort det. Och Janne Karlsson, han blev intervjuad av Steffo på ett program som jag var med på. Och då Steffo är ju gammal då. Ville gärna bli gitarrist. Sa till Janne, ja du har ju faktiskt till och med spelat med Jimi Hendrix. Fan, jag har ju spelat med Dexter Gordon.